Daniel Kembro, som har spelat i Dösjebro IF hela sitt liv. Hur har försäsongen 2019 varit? Ja, men den har sett okej ut. Alltså, vi har kört mycket defensivt spel och tränat mycket på det. Så nu i nästa vecka så ska vi över till att träna lite mer offensivt. Hur stort är steget att ta från trean till fyran? Såklart, alltså det är ett stort steg, men det är inte så stort. Man måste ju fortfarande ge mycket och se till att springa mycket och spela boll fortfarande. Liksom, det är inte så stor skillnad. Men det är ju laget som alla vill slå nu. Ja, precis. Lite så är det. Men som sagt, det är ingenting vi tänker på. Du har ju varit med i det här laget länge nu och det har hänt väldigt mycket i truppen från förra säsongen till den här. Hur mycket styrka har ni tappat? Ja, du, vi har ju tappat en del. Alltså. Men det är ingenting heller vi tänker på. Vi har fått in nya spelare underifrån, så vi har en bra trupp. Och hur bra är de då? Går de rakt in i laget eller är det sådana här truppspelare? Ja, vissa har gjort det. Men det är många av dem som har spelat med oss innan också. Och nu har de tagit hela klivet då, in i A-laget. Ett av de hetare derbyna är de mot Bjärreds IF som ni har att spela. Hur många poäng tror ni tar där? Ja, men vi tar 6 poäng på dem. Jag själv har inte så bra koll på Bjärreds egentligen, men det är ingenting vi lägger energi på. Vi ska ju bara ta dem.